Hej och välkommen till Sims Candoris. Idag så gör vi något helt nytt. Det här är inget nytt spel, jag har spelat det här tidigare. Och jag tänkte bara att jag skulle visa er lite grann. För precis som så många andra så kör jag ett Legacy Challenge. Och jag tänkte visa er lite grann av den. Jag kommer inte följa de här simmarna och det här spelet liksom för varje dag här på YouTube, men jag kommer att visa er lite grann då och då, kanske en gång i månaden eller så. Jag vet att det finns ju många amerikanska YouTubare till exempel som visar current family eller current någonting, inte äta av koplantan, hörde. Så jag tänkte att jag skulle göra samma sak. Och det är lite speciellt med den här legacyn för att jag spelar inte helt ensam med detta. Jag tycker det är jättekul idé vi har kommit på. Vi är flera, alltså tre simmare än så länge som är med på det här. Där vi har skapat varsin sim som vi blandar våra gener ihop med och jämför resultaten. Så Ricky här som ligger och sover, han har blivit gammal redan, men han var min... Ja, idag kommer det vara många födelsedagar, så vi kommer ha fullt upp med det också. Men Ricky, han är min grundare i alla fall, som jag har skapat. Och min tanke var från början att ja, eftersom det här handlar om gener så måste det alltid vara en man och en kvinna som skapar nya simmar eller nästa arvtagare. Så från början, för jag hade tänkt att jag skulle ha varannan sim man och kvinna som blir arvtagare. Men eftersom vi gjorde som vi gjorde, att vi är flera stycken som är med på det här, så bestämde vi oss för att ha samma kön som arvtagare. Så den första omgången så blir det en manlig arvtagare istället för en kvinnlig, men sen efter det så kommer det vara varannan. Så Ricky är den som jag har skapat och Miko, hon är skapad av en annan simmare, och deras förstfödda son Philander här som ligger och sover när han borde göra sig i ordning inför skolan. Han kommer att gifta sig med den tredje simmarens vad heter det? Sån här grundarsim. Det som hände i början, det var ju så, reglerna är ju så att de får bara ha 1200 simdaler från början. Så när Ricke flyttade in till den här staden så hade han inget hem. Och han byggdes inte något hem för de här 1200 simdalerna heller. Utan det första han gjorde det var att träffa Miko. Och de blev jättekära på en gång. De passade verkligen jättebra ihop. Och då... Nu stack de iväg till skolan. Jag ska bara se till att alla åker till skolan. Varför är inte hon så här genomskinlig? Ah, ja. De träffades och blev jättekära i varann. Och det Rick gjorde, det var att slösa alla sina pengar på Miko. De hade ett jättestort bröllop. Eller jättestort var det väl inte, men det var några gäster och... De hyrde en lokal ute i stan, så nästan alla pengar gick ut på giftermålet.
Och de gifte sig redan på första dejten, så det var såna baryck. Sen blev de ju gravida nästan på en gång. De hade bara en säng och en toalett har jag för mig i början. Och ja, så de blev med barn och då föddes Mira Jane och Mirabelle. Mira Jane, hon har redan flyttat hemifrån. Det var ett tvillingpar och Mira Jane, vi kan kolla om hon vill komma över så vi kan visa vem hon är också. Mira Jane, var är du? Där är du. Bjud in att hänga här. Oj! Var försiktig i köket, Mirabelle. Så det blev alltså ett tvillingpar som var tjejer och jag skulle ju ha pojkar så det blev inte så bra med det. Kolla här. Någon har lyckats bli uppäten. Oj då. Jag undrar vem. Vad sa hon? Skulle hon komma? Jag missade det. Hon kommer över direkt. Perfekt. Så, här är hon. Jag trodde att jag skulle bjuda in henne, men jag kom på att det behövs ju inte när man har bjudit in dem. Mira Jane, hon flyttade hemifrån så fort hon blev vuxen. Det beror på att det var väldigt jobbigt att ha 8 simmar i hushållet. Sen såg jag till att de blev 8 igen. Men det är en annan sak. Hon flyttade hem till Morgan markövertag. Och de hade en liten fest, inflyttningsfest för hennes skull. Och Mirabelle, hon var ju såklart där. Det var hon som blev uppäten. Tänk om hon hade dött. Sluta med det där. Inga dumheter nu. Ät istället. Så, under festen så råkade det ena leda till det andra. Och oj då, bebis behöver omvårdnad. Byt blöja och mata. Som ni ser så resulterade den här festen till att hon blev gravid. De fick dottern Perdita markövertag. Och när hon upptäckte att hon var gravid så tog hon ett snack med Morgan markövertag. Var har vi honom? Där. Det var inte riktigt meningen att de skulle ha barn. Eller det var det väl egentligen, men inte enligt spelet eller i historien. Så det var lite sådär. De visste inte riktigt hur de skulle göra. De var inte ihop eller någonting, utan det var bara en liten flört liksom. Och som råkade sluta med att hon blev gravid. Du kanske ska till jobbet, Mikko. Så, de har tagit sig ett snack med varandra och bestämde sig för att testa om de ska vara ihop eller inte. Så de är åtminstone pojkvän, flickvän för tillfället. Mest för Perditas skull. Så han är egentligen inte drömmannen för Mirabelle. Hon hade velat ha någon helt annan egentligen, men hon ger det här en chans. Så vi får se om det blir något större av det eller inte. Men de ska i alla fall försöka för barnets skull. Jag är lite osäker på om jag faktiskt spelar in, så jag ska pausa och kolla så att det har blivit någonting här. Ja, det såg bra ut. Så det slutade med att hon blev gravid, men hon bor fortfarande hemma. Och
Hon har byggt sig ett litet hus som hon bor i med sin dotter. För hon vill inte bo kvar inne hos föräldrarna när hon är vuxen. Så de har varsitt hus på samma tomt då, så de är båda spelbara. Vad gör hon? Hon dansar. Hon kan väl få prata med sin syster nu när hon ändå är på besök. Ja, så vi får se hur det utvecklar sig med Mirabelle och Perdita. Men de tillhör ju inte själva legacy-grejen längre, utan de är en egen familj. Från början hade de ju som sagt inget hus eller någonting, men de har kommit ganska bra på vägen. Alltså de har ju rätt helt okej hus. Inte det jättelyxigaste kanske, men de har åtminstone en hel del hemma. Och dessutom har de ju två hus nu, så det är en väldig uppgång. Jag vet inte hur det kommer sig att de har fått så mycket pengar. För Ricky, han jobbar som komiker. Han är nivå 6 nu. Så visst får han en del pengar, men det är inte så jättemycket. Och Miko, hon har inte kommit lika långt i sin karriär. Så jag förstår inte riktigt vart alla pengar, hur de har lyckats. Det jag har gjort är att de avlar massa grodor. Hela familjen håller på med grodavel. Så det kan förklara en del. Plus min lilla trädgård här, som inte är så jätteliten. Så de tjänar en hel del pengar på den också. Så det kan förklara en hel del varför det finns så mycket pengar. För ja, det har varit lättare än jag hade tänkt mig eller förväntat mig. Efter att de första tvillingarna, de här flickorna här, föddes så blev de gravida igen. Och de hade ju fortfarande inget hus. De bodde, alltså, de var verkligen hemlösa. De hade två barn som bodde ute och ändå skaffade de sig fler barn för att det här är en legacy och de behövde ha en son. Så det som hände var att det kom två tjejer till. Ett tvillingpar. Så jag hade fyra flickor, inget hem och huset började bli ganska fullt. Jag var väldigt orolig. Och jag tänkte att de kommer aldrig ha råd att bygga något hus för att det kommer gå åt så mycket pengar till bara att mata dem. Men barnen har varit helt fantastiska. De har fiskat jättemycket, så de har ätit väldigt mycket fisk och sparat pengar genom det. Och så har de ju den här trädgården, så de har ju haft lite grönsaker och sånt också att äta. Så det har inte gått så mycket pengar åt till mat. De har ganska nyligen förresten varit utomlands, eller vad man ska säga, på resa till vildmarken också och slösat ganska mycket pengar på det. Oj då, bebis gråter igen. Stackars liten då. Varför gråter du igen? Prata lite med den och kela och sådär. Ja, de slösade en hel del pengar på den resan också. Ändå har de fortfarande 8000. Så det är märkligt att de har så mycket pengar, men de har det. Så tvillingflickorna, nummer två, eller vad man ska säga. Jag kan visa dem lite senare när de har kommit hem från skolan. Du, oj, jag skulle precis se till att han jobbade lite hårdare. Men här kommer barnen hem. Jag förstår inte varför det är så mörkt här. Ska tända lamporna. Fast de kanske är tända. Tända alla lampor. Ja, det hjälpte inte så mycket det. Det blir inte så bra överblick av dem här inte, men det här är Perdita. Nej, vad säger jag? Parthenia. Hon
Hon är en väldigt speciell sim. Alltså jag gillar verkligen henne, men hon gör inte alls samma saker som... Nej, inte äta av koplantan. Sluta. Okej, de skulle nog bara leka med den. Hon har inte gått att förutse liksom. Hon gör väldigt ovanliga saker. Hon är en annorlunda sim. Usch, vad det är mörkt inne i huset. Jättetråkigt. Ja, men... så jag gillar henne. Men jag kommer inte spela så mycket med henne. När hon har blivit vuxen så kommer hon antagligen flytta hemifrån. Här har vi Ariadne, hennes tvillingsyster. Hon har redan nästan en pojkvän. Alltså hon har bestämt sig för vem hon vill ha. Vi får se om det blir av, men hon har åtminstone satt saker i rullning. Efter de här två tvillingarna så kom äntligen killarna. Och det blev också tvillingar. Så när de här två tvillingpar nummer två, när de föddes så hade vi åtminstone ett litet hem. Alltså på ett rum med tillräckligt med sängar för alla att sova i. Men det var ungefär allt. Ja, men eftersom det var tvunget att bli fler simmar eftersom jag måste ha en manlig arvtagare, så fick det bli så. Och det blev tvillingar igen. Så det här är Evander. Jag har förresten gjort så att de har vartannat barn heter sin pappas och vartannat heter sin mammas efternamn. Så det är därför de har olika efternamn. Jag vet inte, jag fick för mig att jag skulle göra så det blev så. Men Evander, han är den yngsta sonen, så han är inte min arvtagare. Han är Evander helt enkelt. Och här har vi Philander. Philander är min arvtagare. Han ser lite annorlunda ut. Jag har aldrig gjort en tonåring med mustasch förr. Han är annorlunda på många sätt. Han har egenskaper som elak och knasboll. Han är huslig för att han vill ha en stor lycklig familj. Och egenskaperna lottar jag ju fram. Så det är ingenting jag styr över, vad de kommer ha för egenskaper och sådär. Det bara blev så att han fick de här egenskaperna. Av någon anledning så tycker jag att han passar som någon slags maffiasnubbe. Så det kommer jag köra på när han har blivit vuxen. Han kommer att inleda en kriminell karriär och kommer gå in på det spåret helt enkelt. Så det är vad vi kommer att få utforska sen. Eller jag kommer inte göra det tillsammans med er, för jag kommer bara visa detta en gång i månaden. Så i nästa avsnitt av detta så kommer ju förmodligen Filander redan vara gift och ha barn och sådär. Men ja. Det roliga är ju just det här med att vi använder samma simmar i våra legacies. Jag och de två andra simmarna. Så vi har liksom jämfört hur våra barn ser ut och sådär. Alltså man ser ju verkligen likheter även om de inte är identiska. Inte ens de i familjen är ju identiska, så det hade varit konstigt om de blev identiska i spelen, i varandras spel. Men vi har redan bestämt vem som kommer bli Philanders fru.
Så det ska bli jättespännande att få in henne också. Och jag tänkte att om det är så att det finns några tittare här som vill bidra till detta, så får ni jättegärna skapa en sim, eller om du har en grundarsim redan till en legacy eller vad som helst, så får ni jättegärna skicka eller berätta för mig hur jag hittar din sim. Om du har lagt ut den på galleriet, så säg till, så kan jag använda den till att fortsätta spela. För ju fler som är med i det här, så desto roligare blir det liksom med gener och så. För att då blir det fler och fler skapare som är med i det här spelet. Nu kommer Mikko hem. Jag tycker inte alls om att det är så mörkt. Jag har ändrat inställningarna, för att det blir så mycket stillbilder när jag spelar in. Så jag tänkte att istället för att liksom stå ut med alla stillbilder, så har jag försökt att sänka prestations... eller vad heter det? Prestanda... vad heter det? Sänkt kraven på spelet helt enkelt. Så att det kanske inte blir några stillbilder. Vi får hoppas att det har funkat bra. Så att ni ser vad jag håller på med. Det är lite tråkigt att behöva ha lite sämre bild, men så mycket sämre är det inte. Men jag tror att det är därför det jag inte ser någonting inomhus. Det är jättemörkt där. Så det är inte så kul. Men vi får se hur inspelningen blir, om det var värt att ha det på det här sättet eller inte. Snart fyller alla år ungefär. Miko fyller år om 2 dagar. Yes, och jag trodde att hon skulle fylla år nu. Vad konstigt. Mycket märkligt. Sist jag spelade med den här så sa de att hon skulle fylla år idag. Ja, Mirabelle har precis blivit vuxen. Parthenia, hon fyller år idag i alla fall. Och Ariadne. Men varför är hon sån här stjärnig och inte den andra? Märkligt. Det är 3 dagar kvar tills killarna fyller år. Så de föddes väldigt snart in på varandra, för att jag var... Åh nej! Oj. Men hör du, sluta äta av koplantan, jag blir orolig. Ät något annat istället. Ricky är den som lagar mat i den här familjen. Han är jätteduktig på det, så det är han som får göra det. De har ätit väldigt mycket fisktaco, för det är det billigaste de kan äta eftersom de har fisk och grönsaker hemma. Du kan komma hit och mjölka kossan. Mjölka och mata. Så... Ja, nu börjar det bli sent och det blir svårt att se någonting överhuvudtaget av det här spelet. Så jag tror att jag avslutar här. Och det har nog blivit ganska långt avsnitt också, tror jag. Så avslutar här helt enkelt. Men angående hungerspelen förresten. Jag har inte riktigt bestämt vilket datum än som är sista
datum för att skicka in simmar. Men det kommer att bli mitten av februari någon gång. Så se till att skicka med era deltagare nu innan det är för sent. Jag återkommer om exakt datum. Förhoppningsvis väldigt snart. Men det är lite svårt för mig att sätta exakt datum. För jag vet inte när jag kommer att ha tid att börja spela in och sådär. Men i mitten av februari någon gång kommer det att bli. Så se till att skicka in era simmar. Så de får vara med i hungerspelen. Men den här familjen tackar för sig. De flesta har gått och lagt sig. Eller de, några i alla fall. Så nästa gång ni ser dem så kommer mycket ha förändrats. De flesta kommer att ha flyttat ut eller dött. Eller det har kommit nya simmar. Vem vet vad som kommer att ha hänt exakt. Men det kommer inte se likadant ut i nästa avsnitt i alla fall. Men tack så jättemycket för att ni tittar. Och säg vad ni tycker om det här. Är det roligt att se liksom en del av legacyn? Och vill du vara med och skicka in en sim som de här ska blanda sig sina gener med, så söker jag efter en manlig sim den här gången. För att jag har redan en fru till Philander och de två ska få en dotter som i sin tur kommer behöva ha en man. Och det är den mannen jag behöver ha. Men det är ju ett tag kvar. Men vill du vara med så är du välkommen. Och Ricky Alvin, honom hittar ni i galleriet om ni är intresserade av att använda er av honom. Så, ja, jag vet inte. Det är väl inte så mycket mer. Det här avsnittet har säkert blivit jättelångt för jag har ingen koll på tiden. Men tack så mycket för att ni tittar och säger vad ni tycker. Så ses vi i nästa avsnitt, eller i nästa filmklipp, vad det nu blir. Förmodligen Prison Challenge. Men ha det så bra allihop. Puss puss, sull sull.